Ibland vill man ju att det ska gå lite extra fort i köket. Så här kommer vi göra en liten ny twist bakad potatis. Och nya twisten är ju såklart att vi kommer använda sötpotatis. Och till den så kommer vi servera en krämig tonfiskröra. Så vi kommer ha sötpotatis, purjolök eller en vanlig gul lök, och också jättebra om man har hemma. Lite majonnäs, en vanlig tonfisk i vatten på burk och såklart lite extra grönsaker i form av majs. Vi kommer använda en sötpotatis för den är perfekt att bara slänga in i mikron så blir den klar på ungefär 10 minuter. Så vi börjar med att sticka hål med en vanlig gaffel och stick lite överallt. Man kan inte sticka för mycket. Så jag kör lite här runt om hela sötpotatisen. 10 minuter är en snitttid, men det beror ju såklart lite på sötpotatisens storlek. Så jag tror att den här kommer behöva 12 minuter på full effekt inne i mikron. Så vi slänger in den. Och medan den är i mikron så kommer vi börja med tonfiskröran. Och till den så börjar vi med att hacka upp lite purjolök. Och som jag sa i början så går det jättebra med vanlig gul lök om man har det hemma eller rödlök. Och har man inte det hemma heller så kan man helt hoppa det. Men det är gott med lite lök. Och jag tar lite av den gröna delen och så tar jag lite också av den vita delen här på purjolöken. Och i den här tonfiskröran så ska vi såklart ha tonfisk och då kör vi tonfisk i vatten. Och tonfisk har ett jättebra proteinvärde och vi slipper laga mat. Vi har liksom färdig mat här. Jag tror vi vill ha lite mer, va? Lite extra krämighet. Så det är bara att ta ner. Ungefär en deciliter kan vi tänka oss. Får det här gotta in sig lite. Vi tar lite svartpeppar. Det tycker jag är gott på. Här kan man ta lite efter smak såklart. Så! Och så toppar vi röran med lite majs. Bara vanlig majs i tetra eller konserv. Sådär! Hörrni! Nu är röran färdig och potatisen har bara någon minut kvar. Så här har vi en enkel middag på 10 minuter.